Slovakien pressade Tre Kronor idag. Hur tycker du att ni genomför matchen? Många bra sekvenser. Jag tycker vi kom ut riktigt bra i första perioden med klart godkänd. Där vi kan ha tillbjudit flera mål. Vi överröstade dem lite med puckar mot mål och vann alla de här kampmomenten. Och även andra perioden tycker jag vi startade riktigt bra med att döda av den här utvisningen som vi hade i början av den här perioden. Och även gör 3-1 och tillbjudit flera mål. Men någonting hände där vid 2-3 mål. Det var en jättekonstig situation där Mikas klubba fastnade i sargen och pucken fastnade också i den. Och helt plötsligt så kommer det här friläget som de gör ett riktigt fint mål, ett klassmål på. Och sen efter det så blev vi mera kamp än vad vi skulle vilja ha. Utan vi vill ju flytta puck och att de ska få, att vi har en tempoökning där. Och tredje perioden var det mer en kamp. Och det var ju jättenyttigt för oss att gå igenom den här matchen och få spela utan att förlora för mycket poäng. Utan förlora bara en poäng och vi vann fortfarande matchen. Så att det är nyttigt för oss att gå igenom den här matchen. Ja, jag tänkte just ställa den frågan också. Varför och om det är viktigt att få en sån här match i gruppspelet? Ja, absolut. Som jag säger, det har gått som en räls på några matcher och vi har inte blivit testade så hårt. Det är speciellt i vissa spelmoment som är spel i egen zon och sådana saker. Och nu var det viktigt för oss att göra det och lyckas vinna också, vilket visar en hel del karaktär. Att nu måste vi titta på den här matchen och titta vad vi kan göra bättre. Och speciellt när vi leder med 3-1, vad kan vi göra för att se till att det inte här händer igen? En stor snackis är förstås Nashville-svenskarna som är på väg in överallt. Om man tittar på tv eller tidningar så läser man folk som sätter ihop sina kedjor och formationer och han ska spela center med dem och så vidare. Det är du som har sista ordet. Hur ser du på centerpositionen där mellan Arvidsson och Forsberg om de får spela ihop i Tre Kronor? Oj, vad mycket. Det märks att du har suttit och ritat själv där. Men vi är klart att vi har en plan. Nu ska vi bara pejla av med spelarna kommer in. För det första att de dyker upp innan vi börjar göra för stora planer. Men visst har vi en baktanke på hur vi ska använda spelarna och vilka moment och sådana saker. Det är såklart väldigt viktigt för de här spelarna att de har en tydlig roll i laget och vad de ska göra. För att då tror jag det blir enklare för dem att ha någonting att hålla och värdera och delta i. Så att, men det ska bli jättekul att få se grabbarna. Sista frågan då, hur ser du på Elias och konkurrenssituationen som han hamnar i nu med ytterligare spets in på den positionen och toppkedjepositionerna eller powerplay femmorna eller vad man ska kalla det? Ja, det finns många som får konkurrens på de positionerna såklart, för att vi räknar ju med att de här spelarna de kommer att aspirera på de platserna såklart. Så att, men det är flera som, och jag tycker konkurrens på platsen ska det vara för att man ska ha ett bra fungerande lag tycker jag. Så att, men det ska bli intressant.